för den stora publikfavoriten Järvsöfax att ge sig i kast med ett rekordförsök. Det handlar ju om att radera ut spikhälsen 18,6. Han öppnar bra Järvsöfax, utmanas inledningen dock av nummer 5 Rolex K som faktiskt är den som är allra kvickast. Järvsöfax är tvåa här runt första kröken, men Jan-Olof Persson, han har bråttom här i inledningen för att nu gäller det att öka på. Ja, definitivt. Han drar ju naturligtvis iväg direkt för att köra mot klockan bara naturligtvis i det här loppet. Första 300 meterna hade jag 17. Bra inledning för Järvsöfax och publiken, de är med på noterna. Mangrant applåderas det här på den första upploppsrakan för Jan-Olof Persson och Järvsöfax som har passerat 500 meter på en 18,5, och det är väl en bra inledning? Ja, det är en bra inledning, det får man säga, för att det är ju, fällan är ju att gå ut för hårt naturligtvis. Han ligger på 19 ungefär nu när han har kört 600 meter. Det är 900 meter kvar och den faktiska tiden som ska avverkas är 2.08,8 ungefär för att Järvsöfax ska kunna krypa under de magiska 18,6 när han nu har passerat ungefär halva distansen. Ja, han ligger en sekund över 18 här, eller drygt en halv sekund över 18 på min klocka. Kommer upp till den första kilometern och det har gått undan en 17,8 den första kilometern, och det är nya ovationer från publiken och det är fortfarande full spänst i steget. Ja, verkligen, och nu drar han på ordentligt här när det är 400 meter kvar, och det ska bli väldigt intressant att se hur det går för honom. Ja, nu ligger han bra till, för nu ligger han på 17 faktiskt. Han ska passera 13 när det är 300 meter kvar, ska klockan stanna på 1.45,25 och den stannar på 1.43,30. Det är en bra bit under gällande världsrekord om Järvsöfax. Nu kan hålla tempot. Han är alldeles ensam naturligtvis inne på upploppet. Det är mindre än 200 meter kvar och det gäller för honom att inte slappna av, att inte tappa farten. Det går inte lika fort nu som det har gjort tidigare. Han ska i mål på 2.08,8. Han har varit ute i 2.04 när han kommer hit. Och det går inte speciellt fort den sista biten. Han passerar mållinjen där. Och jag har på en mycket, mycket preliminär klocka ganska så exakt 2.08, vilket i så fall skulle betyda världsrekord. Men det beskedet får ni alldeles strax. Ja, Jan-Olof, hjärtligt grattis. En spontan kommentar. Ja, det är helt fantastiskt. Men loppet stämde allt igenom och jag fick ett bra upplägg hela tiden. Ja, det var verkligen imponerande. Trodde du att det skulle kunna gå så här fort? Ja, men jag tror jag måste ju köra så här fort för att få världsrekord. 17,9, det var en bra tid. Ja, det var fantastiskt bra. Hur mycket tror du de här lättare skorna gjorde på honom idag? Hur kändes det på det? Ja, banan var bra, förhållandena var bra och förberedelserna har varit perfekt. Va? Så att det är sällan det stämmer så riktigt bra som det har gjort nu hela tiden. Och vad kan du önska en helt fantastisk publik. Ja, det hör vi verkligen här i bakgrunden. Ja, helt vad kan du önska dig mera? Ja, det här är travsport på topp. Nya världsrekordet skrivs till 1.17,9. Vad säger du om det, Anders? Ah, det är som man blir helt stum.